Vad gömmer sig månne i dessa 10 trädgårdar? Vi ska titta in fram och åter och i var och en och se och förundras. Gunne-Maj och Ossian Thulins trädgård ligger vackert vid stranden av Kalvholmsfjärden. De har satsats på blommande rabatter med både perenner och sommarblommor, men också tänkt på barnens lekar i form av en stor gräsplan nere mot stranden. Saga och Roger Sundqvist har en vacker omväxlande trädgård indelad i rum med bergshäll, gångar, portaler och spaljéer samt ett orangeri. Saga samlar på gamla växter. De har mer än 60 olika rosor och ett 20-tal olika sorters klematis. Benita och Lars-Erik Östmans gårdsmiljö med de röda byggnaderna omgivna av en vacker trädgård är mycket estetiskt tilltalande. Man tager vad man haver är deras filosofi. Stockar och trädvirke bildar ramar med spaljéer och portar för växterna. En damm med rinnande vatten gör trädgården spännande. Åsa Sundell Snellman och Ronny Snellmans trädgård ligger naturskönt vid vattnet. Deras trädgårdsfilosofi är att det ska vara kravlöst och njutningsfullt. Brokblad i kilskål samsas med pioner och annat i rabatten. Eleni och Ingvar Högnäs trädgård och uteplats omges av ett vackert och frodigt stenparti. Och här finns många finurliga saker gömda i grönska. Ilse och Björn Nynäs bor i en miljö med gamla anor. På tomten finns gamla äppelträd och en hög syrenhäck mot insyn.
och mot väster och norr omges tomten av vackra böljande fält. Heija Porkolas Tyynelän tonttula är en mycket estetiskt tilltalande 1700-talsmiljö med vackra byggnader och en välskött trädgård i gammal stil med bärbuskar och fruktträd samt många blommor och uteplatser. Marianne Sjöström har ett stort och vackert område till sitt förfogande. Området är kuperat och där finns många träd. Och blommor och buskar växer som under vegetation. Marlene och Boris Fagerholm finns i en lantlig miljö, liksom Heivor och Reinemäenberg.